Hej igen. En liten snabb video för det här blir. Jag är jättesen med att filma månadens palett. Jag vet. Och det beror på att jag har så himla dåligt samvete. Nej, det är inte. Men jag har faktiskt... Jag hade ju den här under maj. Och jag har inte använt den. Jag har använt en skugga en gång som sån här... övergångsskugga, eller vad man ska säga. Jag kommer aldrig ihåg det på svenska. Det är den som ser ut så här från Wet n Wild. Den här är bra, jag vet det, men ja, jag har fokuserat så himla mycket på mitt det här midsommarprojektet med mina två skuggor som jag har. Så att jag är så tävlingsinriktad så jag kan inte liksom hoppa över den där, utan jag måste använda det hela tiden. Så den här stackaren har fått lägga till sig, men jag kommer inte försöka ens nu under sommaren, för jag vet att ögonskugga är kanske det sista jag sätter på mig av smink egentligen. Så jag har inte någon månadens palett för juni och jag kommer inte ha det för juli heller. Jag återkommer. Jag vill bara säga det för jag vet att jag tycker inte om när någon gör en video så följer den inte upp liksom och så. Utan jag vill göra det jag vill säga som det var. Den här har jag inte använt så mycket förut heller, men jag har en annan i en annan färgskala och den var väldigt bra. Så att, ja, jag är ledsen men så kan det bli ibland. Jag kommer igen antagligen till hösten, kanske augusti, med månadens palett igen. Då skulle det bli roligt att fortsätta prova. Men nu får jag vila lite under sommaren för just det här. Då vet ni. Hoppas ni inte blir arga. Nej, men vi ses i nästa video. Tack för att ni tittade idag. Ha det bra, hej!